Vi ska baka muffins. Frosting ska vi göra. Frostings? Nej, frosting! Inte frostings! Frosting? Då vill jag faktiskt ha lussebullar. Va? Varför ska du göra lussebullar i juni? Alla ska baka, då tänker jag fan, jag vill också baka. Lussebullar är bara så jävla gott. Jag ska kolla om jag hittar någon bättre recept. Lussebullar, recept. Varför säljer man inte bara lussebullar överlag för alltid? Jag ska hitta russin bara. Daniel verkar ju tro att det är typ någon slags Lucia eller någonting. Russin! Jag känner att jag börjar bli lite smått stressad nu när alla ska göra olika saker. Och det... Russin! Det är in där, ja. Strösocker. Men du har ju köpt ett helt sockerpaket. Strösocker. Strösocker, ja. Man blandar inte strösocker. Strösocker lägger man på toppen. Nej, det är pärlsocker. Men alltså, när jag bad dig köpa socker till mig förra gången jag skulle baka, vet du vad du köpte då? Du köpte sockerbitar. Du trodde att ett paket bara var i kartong. Bakdags. Ja, lycka till. Vad betyder mortel? Mortel? Det är sån där du mosar med. Vad sa du att det hette? Mortel? Mortel? Mortel. Mortel? Var det morten? Fast bästa hittills är ändå brännvesslor. Att du har trott hela livet att det heter brännvesslor. Det har de gjort. Man säger så i Göteborg. Brännvesslor? Ja. Vad är det för gammal Jesusmorten ni har hittat? Den är från min mormor. Den var jättefin. Ja, det är den. Den var verkligen, den var fin. Alltså, det bästa man kan göra när en kvinna är stressad, det är att bara... Zoop. Det är 28 grader inomhus. Ja, det är så det fungerar. Den där behöver ju en egen plåt bara den. Annars kommer du få jättemycket skit. Fortfarande lussebullar? Ja. Det funkar för honom, men det hade inte funkat för mig. Jag har kört den taktiken Daniela har gjort. Det har slutat med kaos att det har blivit osams så in i helvete. Jag har lärt mig såna här dagar. Jag bara glider omkring. Alltså, fan, du är inte lite irriterande. 11. Dra lite skämt. Kom och hälsa på mig då, Luna Bell. Är allmänt skön. Alltså, skulle inte du det stan, eller? Nej, men för fan inte när jag går tillbaka. Jävla äckel. Ska du hjälpa till eller ska du stå och kolla på? Ja, jag tar ett snabbdopp. Ja, men snälla. Jo, men jag behöver vakna till lite. Okej, du ska inte typ hjälpa till. Jag kan kolla hur det har gått med baket. Lussebullarna blev faktiskt jättegoda. Alltså, som jag sa så borde jag haft lite mer socker och jag borde haft lite mer saffran. Ja, det är tur att jag kom hem. Vem fan vill äta de här? De hjälper ända. Ja. Jag glömde faktiskt bort när jag sitter med hennes dopbok som jag fyllde. Ser ni? De brända var inte mitt fel. De var absolut inte mitt fel. Det blir inga lussebullar. Ja. Aj, aj, aj. Gud vill inte att du ska äta mer. Ring mig, jag är i polområdet om det här. Nej, du hjälper till. Hej på er, Jocke och Jonna här. Vill ni se mer klipp så tycker jag ni ska prenumerera på Kanal 5s YouTube-kanal. Den hittar ni här nedan, eller hur? Ja. Och vill ni se hela avsnitt utav våran serie så ska ni gå in på Dplay och kolla. Ja, det tycker Luna Bell också.